dagen. Förbered er för lustmord, musik och kroppsvätskor. Radioskugga är här för att stanna. Hej Frans! Tjenare Rickard, hur fan är läget? Ja, men det är ju en sån dag idag, va? Idag är en bra dag. Det är ju lönevecka, Tommy fan också. Det är det. Vi är på gång. Vad har vi idag? Idag så är det revolution på gång. Eller revolt. Vad då för jävla roll? Kanalrevolt. Åh fy fan vad jag älskar det namnet. Det är helt sjukt. Ja. Alltså det finns så många saker man kan bena i det namnet. Kanalrevolten. Ja, det inre väset. Mm, vad ska vi ha? Vad ska vi få då? Jag tycker vi börjar med att säga åt alla där ute att... fan, göm barnen och fram i kuken. Ja, för nu kör vi. Nu jävlar blir det... nu kör vi igång för fan. Nu ska vi supa, vi ska fest ut som fan. Räcka mig till sprint och sända lagg och den i brand. Nolla vanen går och gris och spill och moda för. Bränn i sand och nåt i öst och som i död. Vi ska ring fullast i socker. Vi ska fly och supa dag i land. Välja grisen istället för pigan. Nu så kommer brottet för att stoppa allt jobb. Springer över ängen som en gåvar alltid nog. Efter några timmar är han full som ett svin. Ligger där på ryggen och dricker natt vart svin. Vi ska göra krigorna på tjocken. Vi ska fly och supa allt vad vi kan. Välja grisen istället för pigan. Kanalrevolt, eller hur? Jajamän. Fy fan, hur är läget grabbar? Jo fan, det var bra. Är det allt eller? Jag vill ha fantastiskt nästan. Jajamän. Vad var det här vi fick lyssna på nu då? Vi hörde inte det, så... Ja, det var hemligt då. Ja, det är lite hemligt, men jag tror resten hörde du i alla fall. Ja, resten hörde ju definitivt. Brävafest alltså, grabbar, förklara. Brävafest heter låten, va? Har jag fel? Brävafest, grabbar. Säg det en gång till, det gör lite dåligt här. Det är tekniskt strul. Brävafest. Ja, det är en cover på brävarna. Alltså det är en jävla hit originalet tycker jag redan liksom. Ja, självklart. Vilka är brävarna då? Det är
Könspunkband från Borås. Är det lite det ni blir inspirerade av? Ja, det är det ju i mångt och mycket. Okej, vilka är ni, Anal Revolt? Ge mig tre meningar med er beskrivning. Vad ska man säga egentligen? Det var en mening. Martin, kan du lägga en här då? ja. Alltså ni är jävligt duktiga på att sjunga och liksom ha den i låtarna, men ni verkar lite, nästan lite blyga nu. Han sa det rätt bra, Martin, den där drypande äckelband. Ja. Det är ju bara positivt. Ja, det är bara positivt. Hur kommer det sig att det blev könsrock, grabbar? Nej, men det har väl alltid funnits i livet i stort sett. Första gången jag lyssnade på det var nog 12, tror jag. 12 bast, vad sa morsan om det? Hon skrattar faktiskt. Är det bra eller dåligt? Hur många är ni som sitter? Fyra pers. Och vad heter ni då? Olle, trummis. Maggi, gitarrstång. Kodda, gitarr. Rövin, bas. Jag tycker det är gött. Ja, det är så jävla sweet. Det var ju bra grejer det här, va? Vad sitter ni och klagar på? Ni spelar ju skitbra. Ja, vad fan, länge har ni hållit på? 3 år. Ja, 3 år. Vad är målet då? Oj. Förband till Bruce Springsteen. Ullevi. Fylla hela jävla Ullevi och sen bara dra de värsta könsgrejerna man kan göra. Chocka tanterna. Ja. Jag ser liksom 50 000 rövar ungefär. Alltså bra. Alltså jag är ganska dåligt bevandrad inom den här, alltså inom könsrock. Jag vet Eddie Medusa och de här klassikerna, men jag är ganska dålig på det. Vad är det egentligen som så här lockar mig att köra de här texterna? Mm, ja. Bra fråga, man hittar inspiration lite överallt skulle jag vilja säga. Vi bor ju ute på landet och mycket konstiga... Mycket cool gris runt omkring. Men det ligger ju en poäng i vad ni säger det här med liksom att det är lätt att komma på texter, för att det enda vi killar går runt och tänker på är ju typ suga snopp och så här knulla. Alltså jag i alla fall, det är det enda jag går runt och tänker det på. Det enda du går och tänker sex. På det är att suga snopp. Vad fan, och obsceniteter och svordomar, jag gillar att hålla på med sånt. Så jag kan tänka mig att det är jävligt kul att sitta och liksom sitta och skriva ner de texterna. Gör ni det tillsammans eller? Ja. Det är klart. Jag bara skriver ner så mycket vidrigheter man kan. Det är ett jävla klockrent koncept. Har ni ingen så här riktigt, riktigt ond svordom som ni har varit nöjda med att få in någonstans? På själva liksom. Ja, eller hur? Ja, det finns några. Ge oss några guldkorn. Vad ska man säga? Det finns många äckliga. Återigen, de kommer ut väldigt lätt i texterna, men så här när vi pratar, då är det svårare att klämma ut de här rövsmöret och allt det liknande. Det är en äcklig. Kesoflytning. Oh, aj, är det för fan. Oh, där gick det över en gräns alltså. Kesoflytning. Vad är det? Ingen aning. Ja, det kanske är bäst så.